There has to be regulation at a global level. If we cannot do this one way, we will do it another. Vilken kompetens skulle du säga att du bidrar med i den här styrelsen? I was CEO of FTX. Det är inte min industriella kompetens eller tekniska kompetens. Man tycker att det var lite klantigt av dem att höja priser på snus. Fiat-valutor som det heter. Successivt så tappar de hela tiden sitt värde. Hur svart är det? Hej och välkomna till avsnitt 7 av Svart ekonomi. En ekonomipodcast fri från särintressen och lobbyism. Mitt namn är Simon Lindgren och med mig har jag den kärve oplaneringsbyråkraten Martin Enlund. Hej Martin! Hej Simon, du ljuva sommarbarn. Jag har en fråga till dig. Mm-hmm. Det här är bankkraschernas tidevarv. Ja, men låt höra. Jag undrar om du har funderat på det där med att Satoshi Nakamoto han inkluderade i Bitcoins jungfrublock budskapet att rikskanslern är på väg att annonsera ännu ett räddningspaket för banksystemen. Vad kan det betyda? Är vi där nu? Är det det du försöker fundera på? Jag tycker det är lite intressant att det står där i det första blocket i Bitcoin-kedjan. Mm. Rikskanslern är på väg efter ett andra räddningspaket för banksystemet. Det verkar ju som att räddningspaket för banksystemen haglar som manna från himlen just nu. Gör de inte? Ja, men man debatterar ju nu om det är ett räddningspaket. Eller ett räddningspaket debatterar man kanske inte om. Men om det är en bailout debatteras ju om. Och jag vet inte om jag tycker att den semantiska diskussionen är jätteintressant. Men vi kanske kommer till det. Men är det inte det här med Bitcoin, är inte en väldigt, väldigt bra berättelse? Alltså det är Bitcoin. Ja, men det finns något nytt att dra fram hela tiden. Och nu när det är bankkris i USA så hittar man den här, som du pratar om, nytt räddningspaket är inskrivet i första i blocket. Och, ja, det är som en bra saga alltså också. De som besökte Bitcoin-galleriet i Sverige, de blev ju förstås välinformerade om det här redan förra sommaren, det här Genesis-block i Bitcoin. Men vi får återkomma till det där med vad pengar är och vad pengar kanske borde vara och vad pengar inte är. Mm. Det är mycket som har hänt sista veckan här, och det är lite tjänstefel av oss att inte prata om bankproblemen i USA. Så det tänkte vi att det här avsnittet skulle handla om. Jag tänkte att jag ska försöka själv förstå, men också försöka få lyssnarna att förstå ungefär vad det som har hänt på ett begripligt och ganska enkelt sätt. Och så får du Martin hojta till och ta lite fina tagningar på det. Jag får säga som Karlsson på taket. Hoj, hoj! Det är en världslig sak. Det är en hela tiden. Jo, men vad är det då som har hänt? Storbanken Silicon Valley Bank, som enligt vad jag förstått var USA:s 16:e största bank, fallerade i slutet på förra veckan. Och vi kan väl börja berätta att på onsdag den 8 mars så skickade banken ut ett pressmeddelande efter börsens stängning. Och i det pressmeddelandet stod att man började ta in extra kapital från investerare i en så kallad ny emission och att man sålt värdepapper med förlust. Det finns mycket detaljer kring det här förstås, men jag behöver inte gå in på det. Det här gjorde då att banken vid börsöppningen dagen efter öppnade ner, att nu är vi på torsdag den 9 mars, öppnade ner -40% och den stängde då på -60%. På fredagen då, inför börsöppning, så var aktien ner 60% igen i förhandeln och den handelsstoppade då av Nasdaq och börsen. På fredag meddelades det också då att myndigheterna hade tagit kontroll över banken. På onsdagen då, efter pressmeddelandet, det är ju en del saker som hänt innan här, men för att förenkla det och inte avsnittet ska bli 3 timmar långt, så på onsdag så hade oro spridits då av de som hade pengar på banken om att att banken var insolvent, och det gjorde ju att det blev en rusning till att ta ut de här pengarna. Och det här blottlade ju, eller orsakade ännu mer problem hos banken.
Det är ju så att, du får rätta mig om jag fel här Martin, men alla banker är ju på något sätt utsatta för en risk om bankrusning. Det är inte många banker som klarar av en 100% bankrusning. Nej, det här brukar man ju säga är anledningen till att man brukar säga att det är anledningen till att vi behöver centralbanker. Att om en bank utsätts för en bankrusning som är irrationell, då ska centralbanken kunna gå dit och gjuta lugn helt enkelt genom olika räddningspaket. Var det här en irrationell då eller en rationell bankrusning? Det går alltid att diskutera. Man kan ju säga att det kan vara rationellt för individen men inte för kollektivet att iscensätta en bankrusning. Och det är nog säkert en analys som vissa skulle göra. Men i det här fallet så verkar ju skulle jag väl säga att det verkar ha varit fullt rationellt agerande från investerarna. I alla fall de som trodde att insättarna inte skulle hållas hela, så att säga. Mm. Alltså, i någon mån så kan man ju fundera på rationalitet ex ante och rationalitet ex post. Ex post i efterhand så kanske det var dumt av alla att utsätta den här banken för en bankrun eftersom alla insatta medel garanterades till slut av staten genom olika bankgarantier. Men det visste man ju inte innan man iscensatte det, så att säga. Mm, eller visste man. Det är också en diskussion. I alla fall så kort för dem, för mig men också för de andra lyssnare som inte riktigt har jobbat i finans i 15 år. Så bankers affärsidé är enkelt, består ju av att ta emot insättningar från kunder. Och banken betalar ofta en kostnad för det här då. Ofta är det ju ränta, sen har vi haft nollräntepolitik länge, så det har inte varit så mycket kostnader för insättningarna. Men banken tar in i alla fall pengar från kunder, insättningar, och så försöker man på något sätt låna ut de här eller investera dem för att få avkastning på det och då tjäna på mellanskillnaden däremellan. Det är en liten del av bankverksamhet, ja. Ja. Då vill ju banken att de här insättningarna, att de ska vara så stabila som möjligt och förstås att de ska vara så billiga som möjligt för banken. Det vill säga att insättarna ska vara motvilliga att flytta eller ta ut sitt kapital oberoende orsak. Det ska vara många tant Agda som inte hänger med, helt enkelt. Precis, precis. Och drömscenariot är ju då att insättningarna stannar hos banken till obefintlig kostnad. Alltså låg ränta på spar- och lönekontot, exempelvis. I Silicon Valley Banks, jag vet inte om jag ska säga banks eller bank, det känns så fjantigt att säga banks. Silicon Valley Banks fall var insättningarna då inte särskilt sticky. Vi behöver inte gå in mer på det. Men de var inte så stabila då, som man hoppats på. För att få avkastning på kapitalet här så behöver bankerna då på något sätt investera eller låna ut det. Och vanligt är ju då att låna ut till företag eller till bostadsköp. Men också att köpa värdepapper av olika slag. I det här fallet så hade Silicon Valley Bank fått en markant ökning av insättningarna från 2019 och framåt. Och de hade svårt att låna ut det här kapitalet. Till synes svårt, jag vet inte vad de hade för diskussioner. Men till synes hade de svårt att låna ut det här. Och då köpte de obligationer med en avkastning på ungefär 1,5%. Man kan tillägga bara att jag menar, det här är Silicon Valley. Det är 2019 och framåt under toppen av börsnoteringskonjunkturen. Pengar flödar till techsektorn i synnerhet. Så det är klart att den här banken fick genom att massa teknikföretag kring San Francisco fick in massa pengar, så måste de ju göra av sina pengar någonstans. De måste ju ha sina pengar någonstans. Och då stod Silicon Valley Bank där som någon slags lokalt, regionalt populär bank. Så de fick ju in oerhört mycket pengar tack vare IPO-boomen, som i sin tur aldrig hade skett om det inte hade varit för Feds extremt expansiva penningpolitik under lång tid. Men den här IPO-boomen tog ju slut. Det var väl nästan inga IPOs under 2022. Eller förlåt, jag ska inte säga IPOs här. Jag ska säga bara någon slags typ av public offerings, venture cap och så vidare, som kapital som har flödat till techsektorn. Jag tror att vi har några lyssnare som inte känner till IPOs. IPO är när ett bolag sätts på börsen. Så stryk att jag sa IPO. Det viktiga här är att kapitalet, pengarna har flödat till techsektorn i jakt på nya häftiga grejer, kan man väl säga.
Och ja, oerhörda pengar har flödat till techsektorn de senaste åren. Och det har hängt ihop med de här extremt låga räntorna som vi har haft fram tills nyligen. Och sen nu när räntorna har stigit så är det inte lika hett att jaga den här avkastningen i mängder av konstiga bolag som inte tjänar några pengar. Och då stryps det här inflödet till Kalifornien och till Silicon Valley och då även till den här banken, Silicon Valley Bank. Så de hade oerhört mycket insatta medel, det bara flödade in, de visste inte vad de skulle göra av dem. Men sen började faktiskt de insatta medlen om något börja flöda ut istället. Och då sitter man där med skägget i brevlådan i det här fallet. För sen då med de här obligationerna som de köpte till låg avkastning, så när räntan under 2022 började höjas så minskar ju de här obligationerna i värde. Och det innebär då att banken får så kallad orealiserad förlust. Och den här orealiserade förlusten, orealiserad för att man inte har sålt obligationerna ändå, men man är tvungen att sälja den så blir de realiserade. Men den här förlusten låg ungefär nu på egna kapitalet. Så hade de varit tvungna att sälja allt så hade hela egna kapitalet utraderats. Banken hade inte heller hedgat sin ränterisk. Vilket är vanligt att göra, men det här är ju snårigt, Martin. Du hade ju nys på någonting om det här med hedgea ränterisken där, att det inte är säkert att man fick göra det. Å ena sidan så kan man väl säga att inte handha ränterisken på ett klokt sätt är ju ett gigantiskt nybörjarmisstag, kan man ju tycka. Det borde de ju ha varit mer kompetenta i att göra. Men som jag förstår det utifrån mina läsningar de senaste dagarna, så i alla fall en del av obligationsportföljen hade man flyttat. Man har valt att klassa om den från en, nu är jag ingen redovisningsexpert och så vidare, men man kan klassa innehav, värdepappersinnehav i olika buckets eller olika hinkar. Man kan säga att de är mark to market så att de ger balansräkningspåverkan, tänker jag mig, varenda månad, om inte månad eller kvartal. Eller så säger man, ja men det här ska vi hålla till förfall, helt enkelt. Och förfall i sig är lite klurigt koncept, men köper man en obligation med 5 års löptid så kan man säga att ja, men då förfaller den efter 5 år, då får man tillbaka beloppet, parbeloppet som, ja, man håller dem till förfall helt enkelt. Och man kan klassificera om tillgångarna mellan olika sådana här hinkar då. Och vad jag har läst så i alla fall en del av obligationerna valde man att lägga i en sån här hink som man medvetet ska hålla till att värdepapperna förfaller. Att man får pengarna tillbaka från den som har tagit lånet, helt enkelt. Och att man gjorde det här, jag tror det var hösten 2021 eller om det var hösten 2020. Och i och med att man gjorde det här så säger i alla fall PricewaterhouseCoopers i sina texter att då får man inte säkra ränterisken i den delen av portföljen. Och det här är intressant på flera sätt. Jag twittrade ut häromdagen någonting obegripligt för de flesta, som så ofta i mitt fall. Att kanske är Silicon Valley Banks att den kraschar beror på att de trodde på kredentialism. De kanske lyssnade för mycket på experterna, helt enkelt. För vid det här tillfället då de la obligationerna i sin hold to maturity bucket, så att säga, ursäkta svengelskan här och anglicismerna som haglar, så får de inte, vid det tillfället så lovade Federal Reserve att de inte skulle höja räntan förrän 2024. Och konsensus i marknaden bland ekonomer, det var att inflationen, den är ju övergående. Jag skulle nog säga att vid det här tillfället så var inflationen, den var en konspirationsteori. Så i så mån så var det ju kanske inte irrationellt av de här nybörjarna, kanske som handhade ränterisken, att tro på experterna. Och så gick det som det gick några år senare. För det som har hänt är ju att Federal Reserve har ju haft helt fel. Man har de facto ljugit, i alla fall i efterhand kan man säga att man har ljugit helt och fullt om inflationstrycket. Man har haft helt fel om den. Och man har också därför, eftersom man missläst konjunkturen och inflationstrycket, börjat höja räntan som en galning. Det är ju klart att värdet på obligationer då faller som en sten. Ja, det har ju spekulerats nu om kring vilka banker som står inför samma risk och om det här är systemkritiskt och om det kan sprida sig. Nu efter ett par dagar så verkar ju ändå oron ha stillats lite grann.
Men det är ju fortfarande lite höjt dunkel vad som kommer hända. Men hur... Jag kan säga en sak, och det är att ibland så känns det som att marknaden